Khaled, gratulerar till dina första A-landskamper. Kan du berätta lite om hur det gick? Tack så mycket. Det gick både bra och dåligt. Vi förlorade första matchen och vann andra matchen. Och som sagt, det var första A-landskampen och det var kul och roligt. Sen blev det lite problem efteråt. Vad var det som hände? Ja, det var bortamatchen i Mali. Det var lite turbulent efter matchen. Deras fans ville storma plan och det var poliser och tårgas och stenar och sånt där. Så det var ganska turbulent, som man säger så. Och nu är det dags för Gävle. Hur ser du på den matchen? Gävle är en viktig match. Vi måste... Nu är vi lite långt ifrån Europa platserna, men som sagt, vi får göra det bästa av situationen och avsluta säsongen på ett bra sätt och försöka ta 3 poäng hemma och vinna Örebro också. Så det avslutar det snyggt. Det är 2 matcher kvar på säsongen. Härnäst väntar Gävle. Tankar och funderingar kring avslutningen? Ja, det är klart att vi alla hade velat haft 3 poäng sist och kunna vara med i striden om de ädla medaljerna, men nu får vi försöka avsluta på ett snyggt sätt och det är bra mycket roligare att vinna de 2 sista matcherna än att göra något annat. Hur har ni resonerat i laget kring avslutningen här? Nej, det är som jag sa, alltså, alla är ju tävlingsmänniskor och man vill ju vinna matcherna, så att det är liksom inte mycket mer än så. Man försöker få lite mentalt, kan man säga, lite energi upp i huvudet och boosta varandra lite. Sen är det inte så mycket mer med det. Man vet att det är 2 matcher kvar och då är det bara att köra.